You know what? What's gonna happen now? This is the first time we're actually live in 9 years, almost. And 9 years ago, we did a show called Hello Sydney. It was during the Olympics, and people hated me and Fredrik. You might remember that, Jonas. I don't remember it at all, but never mind. They hated us. They don't hate you now. But the guy who, well, they still hate us a lot, maybe. But the guy who was the host, we haven't spoken for him for 9 years, but we thought it would be a good idea if he now actually said hello to us while we're live again in Stockholm. Yeah. Let's go to Christer Ulfbåge, who I think is with us in Stockholm. Christer, är du här, eller? Jajamensan, hej grabbar. Christer Ulfbåge! Vad härligt att se dig, Christer. Vad tycker du om vår insats så här långt? Jag tycker det sköter er fantastiskt bra. Ja. Och ni är så där skönt galna, och det var väl det vi såg en gång i tiden när vi anställde er för, 7 år sedan. Ja, nu är du lite som Marilyn där. Du är lite som Marilyn där, att tiden är lite helt... Det är nio år sedan, det var 2000. Ja. Men det är The Metric System och sånt som vi har lärt oss under kvällen här. Ja. Vad tycker du om Marilyn Manson? Det är första gången jag ser den mannen, och jag känner ju inte till så mycket om honom, men han verkar vara en galen typ han också. He says you seem to be very, very nice, and that you could be friends. That's actually. Men hur fortsätter du köra skidskytte nu här när vintern kommer om ungefär ett år? Ja, det hoppas jag. Det vore ju kul att få göra Vancouver, exempelvis, eftersom vi har ett så fantastiskt bra skidskyttelandslag. Now we're talking about, what is it called? Ski shooting. It's a sport when you both ski and shoot. At the same. No, I think it's skeet shooting. Skeet shooting. And she's called Magdalena Forsberg was very good at it. Men du, Christer. I'm not allowed to hold guns. Do you have any questions to that guy, by the way? Do they let you hold guns in Sweden? Because I'm not allowed to here. Let's see. Christer, får man hålla i pistoler i Sverige? Undrar Marilyn Manson till Christer Ulfbåge. Det är väl ett ganska hårt reglement. Men däremot kan jag rekommendera att testa skidskytte. Det går att köra med lasergevär. Och det är inte lätt att träffa den där picken. Stort tack till Christer Ulfbåge! Hoppas vi gör det! Puss och kram! That was quite a moment for us, I have to say. Christer Ulfbåge is a very, very nice man.